och välkommen till en ny video. Hoppas ni är lika taggade som vi. Ja, men i den här avsnittet ska ni få se mycket roligt. Vi ska klyva stockar med sågverket och så skotta lite snö. Vi ska barka stockar. Det blir kul. Riktigt kul och mycket roligt kommer det att vara, så häng med. Let's go. Out on the snow moving. Marinas tur att stoppa. Det går i slow motion. Så vet jag inte riktigt hur backen ser ut här. Då får du lyft lite grann på den yttersta. Om du känner att det bara stiger. Det läskiga är ju när man ska göra det här, och så har inte traktorn någon broms. Det känns läskigt. Ja, men det är ovan. Har hon bromsat, så att säga. Det var ingen bromsar på traktorn. Så att jävlar, tänk till lite. Ställa oss gott här. Det är ganska plant. Det är besvärligare när det är blut åt många håll. Om man inte har några bromsar. Ja, du har inte fått öva så mycket heller. Nej, det går nog räkna på en hand om gången du har skötta. Koncentrationsnivån är på max. Och det är ju fränt. Ja, det ska vara lite rocky road, så att säga.
grejer på bägge sidorna. Det går lite sakta för här med. Ja, men det är bra att ta det lugnt när man ska lära. Ja, det är kanske sant. Naturbegåvning, frun min. Tanka. Det gamla vanliga. Det är inte lika roligt att tanka den här. Det är nog tråkigt att tanka bilen, men tanka traktorn, det är ännu tråkigare. Det verkar vara lite vatten där i. Och lite kondens i tanken här. Ja, det gick vi ju he bort när det blir för mycket. Marina tog bilen och får hämta några dieseldunkar. Lite, men kolla här. Det är is här i. Nu måste vi tina upp. Okej, snart tillbaka. Ska gå och tina det här. Så, tillbaka. Nytvättad och fin. Det är en isklump i denna in. Ska vi sätta tillbaka den. Där då. Kan vi lufta där? Nu fyller vi kappen. Pump och pump och pump. Det ser lite bättre ut. Vi tankar och fortsätter skotta. Nu kör vi lite med hävert. Men det går sakta, men jag tyckte det är skönt att slippa sör så mycket.
Någon som vet om någon bra pump för att pumpa ur 20 sådana här dunkar. För att pumpa ur dem i en bra hastighet. Skriv en kommentar och berätta vad det är för någonting. Jag skulle vilja ha en pump för att pumpa ur 25 liters dunkar. Ja, nu har du skattat. Snyggt. Ja. Härligt. Och vi har tankar. Nu är vi här. Vi kör motorvärmaren. På traktorn. Nu ska vi se om han vill starta idag. Starta han sen sopetån. Han är lite grejen i vägen. Verktygs. Väskan, motorsåga, ta och slipna kedjan innan vi ska börja timmerbänka. Men och lite slög. Nu glöggar vi igen. Han startade den rackaren. Nu är det bara ut och sota oss ner. Howdy! Söker snön. Jajamän. Bara strö på gröt. Jag söker och kan in. Nu ska vi klyva den här stockarna i mitten.
Så att vi kan göra bänkar av dem sen. Fast det blir många bänkar ur varje sån här. Det var 1,20 lång, några enor, 1,80 några enor. Ja, ja. Vi har safta bänkar här bort i Rotby. Är det något bränsle? Ja, jag ser det på botten. Kanske är för lite. Den ser bara lika trög som elverket jag ska dra igång morse. Inte lätt. Jag hade en mutter här eller något man kan sätta skruvdragaren på. Skruva igång han. Ja. Var det löst och svärre? Ja. Tung dräge. Nej, det är inte tungt men... Nu ska jag visa hur det går till. Först måste man ta sig en snus. Sen. Så är det bara dra. Har vi storhandska? Har vi järvhandska? Ja, du. Nu ska vi se. Sa den blinde till den döve. Om gäddan är en fisk eller fågel. Jävlar vad långt in det var. Jag tror man måste tanka. Ska vi behöva... Ska vi behöva fara och ordna någon bensin? Inte traktorn som ska tankas eller sågverk. Ska jag köra hem till en skvätt? Vi hade ju en skvätt. Ja, han slog vi i skoten. Hade vi en två skvätta? Ja, han var oljebrann. Helvete. Ja, det är bara motgång. Ja, hörde. Det är nog inte så många motgångar. Ja. Vi tippar ju med skotern idag. Det ville jag ju göra. Tänkte jag skulle hända. Ja, och inte hade vi på kamera då. Nej. Ja. Bara efter dyningarna fick vi vara med på fel. Ja, men då ordnar vi soppa då. Hur vill du ha det? Så här eller så där? Så som första meningen var visad. Klara! Färdiga! Lyft! Åh jävlar vad lätt det var! Jag trodde det skulle vara svintung. Ja. Ska vi ta upp helverket till verkstaden? Och... byta olja i sen någon gång. Det måste göras det ibland. Kör på vägen som en annan legista. Puff! Så har vi en dunk med bensin. Nästa stock på plats. Nästa stock till rakning. Det går ju som på räls det här med. Jo, jag hade lite strömbekymmer i kamera. Bekymmer. Är det inte bränslebekymmer så är det batteribekymmer. Ja. Men nu har vi inga bekymmer. Nu har vi inga bekymmer. Nu kör vi så det riker. Passar vi på.
fått prova att köra sågverk, ja. Farao. Gick det bra då? Det gick bra. Men det var inte som jag trodde att det skulle vara riktigt. Hur tänkte du att det skulle vara då? Jag vet inte. Det kändes som att man var försiktig så att det inte... Så att jag gjorde något fel. Det är väl bara att det är första gången, inte vet jag. Ja, nej, men man måste ju styra på försiktigt, för han orkar ju inte annars. Nej. Eftersom det går så lätt att styra själva såghuvudet. Jo, jag tänkte det. Så att det blir som... Man behöver ju inte ta jättemycket i alla fall. Nej, den var ju enkel. Mm. Man vill att det ska vara som att skära till smöret, typ. Mm. Det var ju lite så. Ja. Men lät han stå här, den där. Är det enklare? Vi ska ju inte såga någon mer nu. För släpp på spänningen. Det är då lika lätt som att släppa på spänningen som att spänna åt den. Så jag vet inte åt vilket håll jag ska vre. Ja. Ja. Perfekt. Purr. Då ska vi lasta de här, den här också. Och så ska vi lasta på de där andra stockarna. De ska vi ha de där som ligger där. Och till fötter till bänkarna här. Så då, och så ska vi köra upp till... Jag hade tänkt vara inne i snickarboa. Så vi kan elda varmt och skönt och göra dem nu när det är så vintrigt väder här. Ja, det ska ju snög mer nu till veckan. Ja, det ska ju snög. Onsdag, torsdag, fredag ska det komma någon 15-20 cm till. Ja, det är roligt det. Snön är gatt med årvitto. Vet du vad det betyder? Jag? Ja. Ja. Vad? Vad då? Det jag sa? Nej, att det kommer snö. Vad det betyder att det kommer snö? Ja. Nej, vad betyder? Det betyder att jag får köra mer traktor. Ja, just det. Det är på skattsnön. 43an. Jajamän. Vad roligt det. Vi kör några maskiner. Jo. Det är som en naturbegåvning det. Jo. Men, jo. Någon påskit som man säger. Ja, då lastar vi. Morgen, mine følger. Det er nu det, og vi skal løfte på dem sove. Her kliver han ind i dem traktor. Jeg skal vride på dem strøm, som jeg altid vrider op. For det er så, man skal gøre. Nu må vi glugge.
Nu är det juleglöggen igen. Ja. Det är då fint väder. Sol och skin. Och vi med den. Jajamän. Jag har bara en hjälpreda här. Är du redo nu? Startar snart traktorn. Du vill bara åka. Inte de här bockarna pallarna längt. Första barkningen för i år. Skyddsglasögon. Vem ska jag hämta hjälmen med visir? Värsta är ju att ha linser en tack en gång. Ja. Nej det. Men då, jo, det är väl kanske inte så bra att få in smuts i linsen. Nej, då gnäger väl ännu mer. Den är kvar. Ja. Det här är då det dyngaste i glasögonväg jag har varit med om. Det är bättre än att få in i ögat. Jag tror jag börjar. Ja, nu har vi fika och druckit kaffe och pratat säkert en 10 minuter. Ja, kameran filmar i 7 sekunder. Jaha, hur känns det nu efter det? Första stocken. Halva stocken. Första stockhalvan för året. Ja, men det känns helt okej. Okay. Det brukar ju vara värst de första stockarna när man har kommit igång. Thank you.
den filmen. Det var den filmen. Nu får ni prenumerera och allt sånt där kul. Så får ni se till att inte missa nästa film. Yes, box. Tusen tack för att ni har kollat. Ja. Här är roligt. Här är det. Och se alla kommentarer. Det blir vi glada för. Ja, men då får ni ha en trevlig söndag också. Eller när ni nu ser på den här filmen, men så syns vi nästa. Vi gör det. Hej då. Hej då.